Proteiner, det vet du ju redan att det är mycket viktiga molekyler i kroppen och i cellen. Men vad är det då som gör att de är så himla viktiga? Ja, för att kunna besvara den frågan ska vi ta och titta en kort stund på den molekylärgenetiska dogmen. Om du redan har läst Biologi 1, så bör du vara bekant med den, och då behöver du kanske inte rita av den här bilden heller. Men häng med här i alla fall, så ska du få se var proteiner passar in i den stora bilden. Det är nämligen så här att DNA't som vi har i våra celler, det kan transkriberas till mRNA. Det betyder att informationen i DNA-molekylen helt enkelt skrivs om till RNA. mRNA-molekylen, den translateras sedan till proteiner. Det betyder alltså att informationen som finns i mRNA-molekylen översätts till protein. Proteinerna, de sköter sedan nästan allt som sker i en cell, till exempel replikation av DNA, det vill säga när DNA-molekylen ska kopieras för att cellen ska dela sig. Så det är alltså detta, att proteinerna sköter i princip alla cellens funktioner, det är det som gör att proteinerna är så viktiga. Det första jag vill att du ska ha med dig nu, det är att proteiner är mycket stora molekyler. I den här lilla videosekvensen ser du en animering av ett protein som kallas alkoholdehydrogenas och varenda boll som du ser här, det är faktiskt en atom. Så det är alltså en mycket stor molekyl, och då är ändå de allra flesta av väteatomerna faktiskt inte med i den här modellen. Det som gör proteiner så stora, det är att de är polymerer av aminosyror. Det betyder att ett protein, det är i princip en lång kedja av sammankopplade aminosyror. I den här bilden, som jag faktiskt tycker att du ska rita av också, får varje aminosyra representeras av en liten boll, och som du ser sitter alltså aminosyrorna ihop som pärlor i ett pärlband. Ja, liknelsen är väl kanske inte helt klockren, men det ska i alla fall föreställa en massa aminosyror på en lång, lång rad. Här har jag också tagit ett exempel på några aminosyror som skulle kunna sitta i proteinet, till exempel fenylalanin, alanin, serin och histidin. Om du redan har sett min videogenomgång om aminosyror, så vet du också hur en aminosyra är uppbyggd. I en aminosyra har vi en amingrupp här till vänster och en karboxylgrupp till höger. Hos just alanin sitter det sedan en metylgrupp här, men den här R-gruppen, eller sidokedjan som den också kallas, kan vara en av 20 olika varianter i proteinerna i våra celler. Så, det är alltså grundstrukturen i ett protein. Innan vi går vidare ska du också bekanta dig med några termer som är viktiga för att förstå hur proteiner är uppbyggda och fungerar. Vi har då aminosyror, som du redan har hört. Om vi kopplar samman två aminosyror får man något som kallas för en dipeptid. Om man kopplar samman tre aminosyror bildas en tripeptid. En oligopeptid kallas det för när man har ett fåtal sammankopplade aminosyror, och i en polypeptid, som till exempel i ett helt protein, är det många aminosyror som kopplats samman. Proteinerna, det sa jag ju nyssens, de sköter då nästan allt som sker i en cell. För att du ska få ett lite bättre grepp om vad det kan vara tänkte jag att vi skulle ta upp några olika typer av proteiner, och några exempel på dem också. Så ta och skriv av den här tabellen du är med, och så skriver vi ”typ” och ”exempel” här i tabellhuvudet. Den första typen av proteiner som vi tar upp här, det är enzymer. Jag kommer att ägna hela nästa videogenomgång åt enzymer och hur de funkar, men redan nu kan jag säga att ett enzym, det är ett protein som katalyserar en specifik reaktion, det vill säga, det skyndar på reaktionen utan att själv förbrukas. Ett exempel på ett enzym är laktas, som är det enzym som bryter ner mjölksocker i magen. Transportproteiner har till uppgift att transportera något i cellen eller i kroppen. Om du redan har läst Biologi 2, så är du säkert bekant med kanalproteiner som sitter i cellernas membran och låter olika ämnen färdas in i eller ut ur cellen. En annan klassiker är hemoglobin, som du förmodligen redan vet transporterar ut syre till kroppens alla celler. Det finns också proteiner vars huvudsakliga uppgift är att vara näring. I ägg finns det till exempel äggvita, som är näring till det växande fågelfostret. I mjölk finns det ett protein som kallas för kasein, som det ammande barnet eller den diande ungen får som näring. Eller för all del, som vi människor gör ost av. Rörelseproteiner är proteiner som får cellen eller kroppen att röra sig. I våra muskler samverkar proteinerna aktin och myosin och får musklerna att dra ihop sig. I kroppen och i cellerna finns det också proteiner vars huvudsakliga uppgift är att bibehålla någon slags struktur. I senor och brosk finns det till exempel en hel del av en proteintyp som kallas kollagen. Det finns också en del proteiner som organismen använder för att försvara sig eller attackera andra organismer med. Antikroppar, som bildas av immunsystemets B-celler, kan oskadliggöra till exempel virus och bakterier. En del spindlar och ormar producerar också gifter som består av olika proteiner. Regulatoriska proteiner kallas sådana proteiner som reglerar andra processer i kroppen eller i cellen. En del hormoner är exempel på sådana regulatoriska proteiner. Om du har läst Biologi 1 har du förmodligen också kommit i kontakt med proteiner som binder till DNA-molekylen och styr i vilken utsträckning en viss gen transkriberas. Till sist måste man också ha en grupp för övriga proteiner. I den placerar man proteiner som inte passar in i någon av de andra grupperna, eller proteiner vars funktion man inte känner till än. Mitt favoritexempel på ett ”övrigt” protein är ett protein som man har hittat hos fiskar som lever i saltvatten som kan vara under 0 grader Celsius. För att inte de ska frysa till is tillverkar de speciella proteiner som binder till eventuella iskristaller som råkar bildas i kroppen, och på så vis förhindras fisken från att frysa tis. Proteiner kan alltså ha många olika funktioner. Men vad är det egentligen som bestämmer ett proteins funktion? Ja, det är en, säger en sak – strukturen. Vad menar jag då, att det är strukturen som bestämmer ett proteins funktion? Jo, ta och titta på den här bilden. Här ser du ett protein, eller rättare sagt ett enzym, som klipper i DNA-molekylen. Det jag vill att du ska lägga märke till, det är hur väl DNA-molekylen passar in i den fickan som bildas här, nästan som hand i handske eller som nyckel i ett lås. Om inte enzymet hade haft just precis den här specifika strukturen, så hade inte DNA-molekylen kunnat binda till den här fickan, och enzymet hade inte kunnat klippa i DNA-molekylen. Utan enzymets specifika struktur, ingen funktion, alltså. När vi tittar på ett proteinstruktur så talar man om att det finns fyra olika strukturnivåer. De kallas för primärstruktur, sekundärstruktur, tertiärstruktur och kvartärstruktur, och jag ska gå in ordentligt på dem nu bums, så du fattar vad det är. Först och främst primärstruktur. Det är helt enkelt samma sak som aminosyrasekvensen, alltså den ordning som aminosyrorna sitter i, i proteinet. Proteinet, det är ju typ en lång, lång kedja av aminosyror, och här ser du lite grann av primärstrukturen hos ett visst protein. Då måste jag passa på att också berätta hur aminosyrorna är hopplänkade. Vi skriver ”Peptidbindningen” här överst, så ska jag visa vad som händer när en dipeptid bildas genom att två aminosyror kondenseras. Här till vänster har vi två aminosyror, och nu har jag bara ritat dem som generella aminosyror, med R-grupperna bara som R1 och R2 här. Nu har jag också vänt karboxylgruppen i den ena aminosyran mot amingruppen i den andra här. Det som händer i kondensationen är att OH-gruppen här går samman med en av vätatomerna i amingruppen här, och bildar vatten. Då bildas en struktur som ser ut så här, en dipeptid, och så bildas det då vatten också. Det som jag har ringat in här i blått är en peptidbindning, och den måste du lära dig hur den ser ut! Från den ena aminosyran har vi en kolatom med ett karbonylsyre, som binder till kvävatomen i amingruppen i den andra aminosyran, och peptidbindningar, de hittar vi alltså mellan varje aminosyra i en peptidkedja. Och som sagt då, i en tripeptid, där har vi tre aminosyror som länkat samman med peptidbindningar, i en oligopeptid finns det lite fler aminosyror, och i en polypeptid, där finns det många aminosyror som sitter ihop med peptidbindningar. Du ska lägga märke till och lära dig en annan sak också, N och C-terminal. Det är så här att eftersom en aminosyra har en amingrupp i ena änden och en karboxylgrupp i den andra, så kommer den ena änden av en polypeptid alltid att sluta i en amingrupp, och den andra slutar alltid i en karboxylgrupp. Låt mig förklara med hjälp av en dipeptid, i det här fallet dipeptiden val-ala. Här till vänster har vi aminosyran valin, och till höger alanin. Det kan man se på sidokedjan här, som hos valin är en isopropylgrupp och hos alanin är en metylgrupp. I alla fall, den här änden här till vänster, som är en amingrupp, den kallas då för N-terminal, eller ibland för aminoterminal. Den andra änden här till höger kallas för C-terminal, eller karboxyterminal. Och när man skriver strukturformen för en dipeptid eller tripeptid, så brukar man också göra precis så som jag har gjort här, nämligen placerat aminoterminalen till vänster och karboxyterminalen till höger. Det är nämligen i den ordning som proteinet tillverkas också i translationen, alltså från N-terminal till C-terminal. Och det är också på det sättet man skriver det så här, till exempel ”Val-Ala”. Det här var alltså peptidbindningar och primärstrukturen. Sekundärstrukturer nu, vad är det? Ja, det finns flera olika stycken, men det som jag vill att du ska lära dig och känna igen just nu, det är så kallade alfahelixar helixar och betaplattor. I den här bilden kan du se samma primärstruktur som jag visade upp innan. Men istället för att rita ut alla atomerna i proteinet följer de här slingrande strukturerna bara hur själva peptidkedjan slingrar sig fram och tillbaka. På en del ställen har det bildats skruvar, alfahelixar, helixar som jag har färgat röda i bilden. På en del andra ställen bildar istället peptidkedjan en slags platta – Yep, det är det – som jag har färgat gula. Vanliga sekundärstrukturer är alltså alfahelixar helixar och betaplattor. Hur sekundärstrukturerna sedan ligger i förhållande till varandra i tre dimensioner, det är det som kallas för proteinets tertiärstruktur. I den här bilden har jag zoomat ut ytterligare lite grann, och du kan se hur alfa helixarna och betaplattorna plattorna är orienterade kring varandra. Slutligen nu då, kvartärstruktur. Då är det så, att om proteinet består av flera subenheter, och alltså är uppbyggt av mer än en peptidkedja, då anger kvarterstrukturen hur de olika subenheterna ligger i förhållande till varandra i tre dimensioner. Det är alltså inte alla proteiner som har någon kvartärstruktur, de som bara består av en enda peptidkedja har ingen kvarterstruktur. I den här bilden har vi nu zoomat ut ytterligare lite grann. Det här proteinet, som råkar vara ett så kallat alkoholdehydrogenas, det vill säga ett enzym som bryter ner alkohol, består av två peptidkedjor. Den ena är gul och röd här till vänster, men den andra subenheten har jag helt enkelt färgat grön för att den ska vara lätt att skilja från den första. I det här enzymet finns det också lite andra prylar, till exempel en molekyl som heter NAD+, som jag har färgat röd på båda de här ställena, och faktiskt två stycken etanolmolekyler också som är ljusblåa, och så sitter det lite zinkjoner på olika ställen här med. Ett proteinstruktur är som jag sa innan helt avgörande för dess funktion. Därför är det viktigt att också lära sig hur de olika strukturerna i proteinet hålls samman. I sekundärstrukturer, som då alfahelixar och betaplattor, är det vätebindningar som håller samman strukturerna. Titta här på alfahelixen här till höger. För tydlighetens skull har jag inte med några sidokedjor i den, och så har jag lagt till en tjockare sträng som visar hur peptidkedjan vrider sig runt i en helix också. I peptidkedjan ingår det en massa peptidbindningar, och som du kan se här, så pekar kvävet och syret i peptidbindningen oftast åt olika håll, det gör att vätet i en peptidbindning, till exempel här, kan binda med vätebindning till syret i en annan peptidbindning, här. Hela alfahelixen hålls alltså samman med vätebindningar. I princip samma sak gäller för betaplattor. Här kan du se att vätet i en peptidbindning, till exempel här, binder till syret i en annan peptidbindning, här. Även betaplattor hålls alltså samman med vätebindningar. Hur hålls då tertiär och kvartärstrukturer samman, då? Ja, dels hålls de ihop med disulfidbryggor, och dels hålls de ihop med alla möjliga typer av intermolekylära bindningar. Vi tar och ritar upp en blå sträng här som får föreställa en peptidkedja med en massa olika aminosyror i. Om vi till exempel har två hydrofoba sidokedjor, så kan det uppstå van der Waals-bindningar mellan dem. Det kallas också för hydrofoba interaktioner. Om vi har en negativt laddad sidokedja, som i en karboxylatgrupp, så kan den binda med elektrostatiska krafter, typ jonbindningar, till en positivt laddad sidogrupp, som du ser här. Mellan sidokedjor med till exempel OH-grupper kan det också uppstå dipol dipolbindningar eller till och med vätebindningar. Och så kan det då också uppstå disulfidbryggor. Det pratade jag om i min videogenomgång om teoler, hur två cysteinmolekyler kan binda till varandra via just två svavelatomer på det här sättet. För att proteinet ska funka på ett bra sätt, så måste det ha sin specifika struktur. Om man denaturerar proteinet, så förstör man den här nativa formen, alltså den ursprungliga 3D-strukturen. Man kan denaturera proteiner på en rad olika sätt, till exempel genom upphettning, genom att förändra lösningens pH och genom att tillsätta reducerande eller oxiderande ämnen. Alldeles strax förklarar jag lite mer, men först ska jag bara nämna att denaturering av proteiner oftast är fullständigt irreversibel, det vill säga det går inte att få tillbaka den nativa formen när man väl har denaturerat proteinet. För att förklara vad som händer vid denatureringen tar vi och ritar upp den här modellen av ett protein igen. Det som håller samman proteinet i sin struktur är till största delen relativt svaga intermolekylära bindningar. Om vi tillför energi genom att upphätta proteinet, så bryter vi bindningarna mellan sidokedjorna, och då vecklas proteinet så att säga upp – det denatureras. Om vi sänker lösningens pH, till exempel genom att tillsätta ett överskott av vätioner så kommer till exempel den här karboxylatgruppen att protoneras, det vill säga att den tar upp en vätejon. Då förlorar den sin laddning, och kan inte binda till ammoniumgruppen här längre – och proteinet denatureras. Och om vi tillsätter ett reducerande ämne, då reduceras disulfidbryggan här till två tiolgrupper istället – och proteinet denatureras. När proteinet väl har denaturerats är det stor risk att peptidkedjan börjar binda till andra saker i närheten, till exempel andra proteiner. Och därför är det mycket svårt, oftast helt omöjligt, att få tillbaka proteinet till sin nativa form när det väl har denaturerats. Det är det som händer när man kokar ett ägg. Vitan koagulerar när man kokar det, och det är för att proteinerna i äggvitan denatureras. Men man får inte tillbaka den gelatinösa äggvitan igen bara för att man stoppar in det kokta ägget i kylskåpet igen. Denatureringen är alltså fullständigt irreversibel.